Så, jag ska visa och förklara varför arean av den här figuren kan skrivas på det här sättet. Och för att lösa det så tar jag fram linjalen och delar in den här ytan i två stycken delar. Sådär. Och så kallar jag den här ytan för area 1. Och jag kallar den här ytan för area 2. Och så säger jag att arean för hela figuren är detsamma som arean 1 plus arean 2. Och så sen ser jag, hur kan jag skriva den här arean 1? Det är en triangel med höjden h och basen a. Så att jag får a gånger h delat med 2. Den här arean 2 då, där har jag basen b. Höjden, den får jag här borta. Så vad jag gör det är att jag förlänger min bas så här. Med hjälp av en linje så här. Och så sen tittar jag på det vinkelrätta avståndet till det där hörnet. Alltså jag får det här uppe. Så här får jag höjden h. För där har jag vinkeln 90 grader med förlängningen av den här sidan b. Så arean för den här triangeln är detsamma som basen gånger höjden delat med 2. Alltså b gånger h genom 2. Nu kan jag då skriva arean a, som arean för den första som var a gånger h genom 2. Plus arean för den andra som var b gånger h genom 2. Och nu ser jag det att det här är två stycken bråktal som har gemensam nämnare. Så att då kan jag skriva det på ett gemensamt bråkstreck. Sådär. Och så får jag a gånger h plus b gånger h. Jag ser här att jag har två stycken termer som båda innehåller en faktor h. Då kan jag faktorisera ut h. Så att jag får att h. Kvar då blir ett a. Och kvar i andra termen blir ett b genom 2. Och då har jag visat det här att arean kan skrivas på det där sättet.